Hejsan och välkomna till den här filmen När mat blir till energi. Det här är film nummer 2. Vi kommer att fokusera på citronsyracykeln. En liten påminnelse bara. Det här är alltså en del av en serie kan man säga. Tre stycken filmer där vi fokuserar på när mat blir till energi. Första filmen handlar om glykolysen. Där vi bygger om vår glukosmolekyl till pyruvat. Den här pyruvatmolekylen sen kommer att transporteras ut från cytoplasman ut till mitokondrien. Och där kommer pyruvat att omvandlas till ett enzym som heter acetyl-koenzym A. Som då är ingångsmolekylen till själva citronsyracykeln. Så det är det den här filmen kommer att handla om. Nästa film kommer att handla om andningskedjan, så det tar vi lite senare. Men nu börjar vi från början här då på citronsyracykeln. Pyruvatmolekylen från glykolysen. Jag kan rita den till er så ni ser hur det ser ut. Här har vi pyruvat. Här har vi pyruvatmolekylen. Den här kommer då gå ut från cytoplasman in i mitokondrien. Och här så kommer då acetylkoenzym A att omvandlas till. Det är alltså ingångsmolekylen till citronsyracykeln. Även fett och aminosyra faktiskt kan omvandlas i acetylkoenzym A så att den kan användas i citronsyracykeln. Själva poängen med citronsyracykeln är att den då genererar de här högenergielektronerna. Och vi kommer titta på de här som heter NADH och FADH2. Elektronerna kan sedan skjutsas vidare in i den oxidativa fosforyleringen som är steget efter. Förutom genereringen av energi kan även citronsyracykeln skapa byggstenar till oss. Såsom nukleotidbaser, proteiner och hemgrupper. Men den primära uppgiften för citronsyracykeln är väl ändå att generera energi. Och framförallt att bygga de här högenergielektronerna, NADH och FADH2, som är jätteviktiga sen i ATP-syntesen vid oxidativa fosforyleringen för att kunna bilda massa med ATP. Den här bilden beskriver schematiskt vad som händer i citronsyracykeln. Man kallar det för en cykel för att den har en cyklisk form där vi bygger om molekylen efterhand. Ingångsmolekylen här har vi pyruvat. Den kommer då att omvandlas till acetylkoenzym A som sen kommer omvandlas till citronsyra. Så det är därför den heter citronsyra, för att det är den som går in här då. En sak jag vill att ni ska ha koll på den här processen ska ni egentligen bara kunna lite översiktligt vad som händer. Men ni ska se till exempel att det spjälkas av kolatomer. Alltså i form av koldioxid här i processen. Och det är egentligen vår utandningsluft. Så koldioxiden från utandningsluften, den kommer från citronsyracykeln. Vi kan också se i slutet av vår cykel att det bildas ATP. Men det bildas också rätt så mycket NADH här till exempel. Som också är viktiga energibärarmolekyler. Så det ni ska kunna här från den här bilden, kan vi säga här, lite översiktligt, är ju att citronsyracykeln sker i cellens mitokondrie. Ingångsmolekylen pyruvat ska ni kunna från glykolysen. Och att den omvandlas till citronsyra med hjälp av acetylkoenzym A. Ni behöver inte kunna rita den dock. Ni behöver veta även att fett och aminosyra omvandlas. Och att vi genererar de här NADH och FADH2 som kan komma användas i den oxidativa fosforyleringen. Ni ska kunna använda den här bilden för att förklara processen. Även om vissa delar lämnas tomma. Och det är framförallt ni ska då titta på det är hur antalet kol förändras genom cykeln. Och att det då bildas koldioxid. Så här kommer spjälkas av kol och det ska ni ha koll på här då. Så det här är lite kort vad ni ska kunna om citronsyracykeln. Tack för att ni tittade.